Helgens match i svenska superligan mellan Pixbo och Linköping blev en blodig tillställning. Med 6 minuter kvar av tredje perioden hamnade Linköpings Mikael Karlsson i en duell med hemmalagets Joakim Fors och föll handlöst mot sargen. Nu ska vi se här vad som händer. Det ser ut som att i första läget att Pixbo ville ha frislag. Och sen, jag tror att han får sargen i pannan. Och jag tror att han blöder rätt ordentligt här. Ja. Det var nog ingen vacker syn. Mikael Karlsson slog i pannan, började blöda kraftigt och fick sy 10 stygn. Jag kommer aldrig spela där igen, var Karlssons dom mot Pixbos hemmaborg Wallenstamshallen. Pixbos ordförande Jan Inge Forsberg bemötte kritiken för GT och förklarade att det är godkänd utrustning som klubben använder. Matchen slutade 10-3 till Pixbo.